landar. Vi var lite hemskt på planet för att vi var tvungna att nödlanda. För att det var en väldigt sjuk person på planet. Sånt är lite hjärtskärande. Framme i Barcelona, jag är här med Hanke Möller för att se Ralphs & Crows nya kollektion, vilket är sjukt trevligt. Nu har det precis varit en liten modevisning och jag dricker lite kava och ska snart få intervjua Ralphsen faktiskt till Naus magasin, vilket ska bli väldigt spännande. Jag ser ut som skit för att jag åkte direkt från flygplatsen och ja, då ser man ut så här. Men det får bara vara så. Ibland så kan man inte, man kan inte alltid se på toppen. Det är så sjukt varmt i Barcelona. Jag är helt i chock. Men det är ju typ 25 grader här. Det är verkligen sommarväder. Varmare än New York till och med. Härligt. My second collection with Hanke Möller. I'm very proud of it. I have a few favorite pieces in there and it's just all fantastic. We're absolutely creating memories. So we'll step aside and let you see the fantastic collection and then we'll show you how we put these trends together. Thank you. Jag satt mig ner här i soffan efter fashionshowen och har stått och pratat med hon som är marketing manager över Hanke Möller där uppe, vilket var väldigt trevligt. Jag är ju ensam här från Sverige så jag får networka lite för att få lite vänner. Men jag går mest nu och bevakar och ser och sen får jag mingla runt lite ikväll tänker jag. Jag ska sitta och förbereda mig lite nu inför intervjun med Ralphsen, vilket ska bli väldigt trevligt. Jag har typ aldrig känt mig så här ful. Jag hatar att göra det för att det blir så när jag kom direkt ifrån flygplanet. Fick bara byta om på flygplanstoaletten. Men ikväll är det i alla fall middag med hela gänget. Och sedan har vi innan dess 2 timmar där vi kan chilla lite. Det är så härligt väder i Barcelona. Jag gillar verkligen Barcelona. Jag känner det nu. Måste åka tillbaka hit på semester. What's your favorite color? What do you like? Green is nice. Green is nice. Yeah. I agree. Well, that's as close as it gets, but. Oh, nice. Green, yellow or something. Well, strawberry has green. Oh, that's nice. Thank you. Jag provar den här drinken. Cool. Här ser ni mitt hotellrum. Jag blev uppgraderad. Hände ju en gång om året liksom. Ska vi se här. Jag öppnade upp lite här. Så himla trevligt. Jag är lite besviken faktiskt. Jag skulle ju få intervjua Ralphsen. Det var liksom en av anledningarna att jag åkte hit. Jag åkte inte bara hit som influencer liksom. Sedan så här kan ju verkligen hända med intervjuer, det händer ju typ hela tiden. Att det blev för tajt och jag hade bokats in som influencer fast jag skulle bokats in som chefredaktör som jag är över now. Och så hade det bara blivit miss i kommunikationen via PR-byrån som bokat hit mig med resan och de som jobbar här. Så jag ska i alla fall få intervjua via mail eller telefon. Det får väl duga liksom. Men det är lite tråkigt när jag hade sett fram emot att verkligen prata med henne. För att jag tycker intervjuerna blir mer genuina då, om man säger så. Men jag fick en liten boomerang så jag kan klippa in här så ni kan se. Jag tog också en bild med henne, men fy fan vad ful jag var på den. Alltså de raderades på en sekund. Hon är ju så sinnessjukt snygg också. I alla fall, nu är jag tillbaka på hotellet. Klockan är typ 17:45. Jag ska om en timme möta ner resten. Om en timme ska jag möta resten av gänget nere i lobbyn.
För vi ska åka och käka någon härlig middag tydligen. Vilket ska bli kul. Jag har lärt känna lite vänner. Man får ju verkligen anstränga sig liksom när man är ensam för att träffa folk utomlands. De är ju ofta lite osäkra på engelska. Så jag liksom får gå runt som den lonen och prata med alla. Och leta vänner. Men tills dess så ska jag ligga här och chilla lite. Förresten, hur mycket suger det inte när man är ensam att man inte har någon direkt som kan ta bilder på en? Jag har inga bilder från dagen att lägga ut på Instagram, vilket är otroligt tråkigt. Men hörni, vi hörs lite senare när jag är lite pickare kanske och lite fräschare till restaurangen som är Bravo 24 som ligger i V-hotell, visste inte jag. Det här kända hotellet i Barcelona som man har hört om så många gånger. Det är sjukt fint här och golden hour och jag lyckades snappa åt med en bild av en tjej här som var jättegullig. Alltså det är så vackert här nere. Då måste vi ses. Jag tänker att jag börjar med att visa upp er dagens look. Den här skjortan kanske utbyts för att kunna få lite färg när man går runt på gatan. Den här kjolen är ju en favorit hos mig. Den är från Big Bock. Skor ifrån Flattered. Skjorta ifrån NAKD. Ja hörni. Alltså jag sov som en stock i natt kan jag säga. Igår efter restaurangbesöket så var vi hemma vid typ, vad fan var det, typ 11:30. Vi käkade ju på, alltså vi käkade Michelin mat med Michelin kock var det. Och det var så här plock, de kom ut. Jag träffade faktiskt Tina Maria som jag känner sedan innan, hon bloggar på Now där jag jobbar. Och vi har typ styrt upp massa event som hon har varit med på, så gullig tjej. Så det var typ vi från Skandinavien här. Men jag visste inte att hon var här, så det var så roligt. Sen åkte vi tillbaka till hotellet. Jag skulle egentligen mötet upp en kompis som är här samtidigt på jobb. Men det blev, alltså jag blev så trött så att jag orkade inte. Kul tjej liksom, när man är i Barcelona. Men så får det vara ibland. Man måste lyssna på kroppen och jag började få ont i halsen och bara kände mig helt sänkt. Men jag har suttit nere vid frukosten i typ 2 timmar, klockan är 10 på morgonen nu. Och jobbat bort allt det viktigaste. Och nu ska jag ta mig ut på stan lite, hade jag tänkt. Jag känner man kan inte vara i Barcelona och sitta inomhus bara. Jag tar ju flyget hem i eftermiddag. Så jag känner att jag ska gå runt lite här och se vad staden har att erbjuda. Och vlogga så att ni får lite härligt material. Så ni ska helt enkelt få hänga med idag. Ska vi se vad det är för väder. Ni ska få se här. Så trevligt väder. Hej. Ni får helt enkelt följa med när jag går på stan nu, för det är ju otroligt härligt väder ute. We jump first and then decide. It's hard to explain it. Heavy heart. Där sitter jag i solen och försöker få lite färg. Och det är inte det går alltså. Trevligt här i alla fall. Jag ska snart gå och köpa lite lunch tror jag. Men jag kände bara innan att jag ville sätta mig ner och njuta av solen en halv år. Innan jag går runt och spatserar runt. Det är så himla skönt att bara sitta så här utan musik och typ sitta och tänka. Det sker ju inte allt för det. Jag känner verkligen att ensam är stark just nu när man kör en ensam lunch här i Barcelona. Jag verkligen tog typ det enklaste jag kunde på menyn. Jag har ju lovat mig själv att åka på en weekendresa själv det här året. Jag känner att det här är uppvärmningen. 2 dagar i Barcelona. Lite mysigt faktiskt. Can't say yes, can't say no. This thing's out of my control.
It's hard to explain it. Heavy hearts weigh us down, and the water's getting deep. Do we swim or do we sink? 'Cause there's still a long, long way to go. Som ni ser är jag hemma i min lägenhet igen. Det är torsdag nu, jag är hemma från Barcelona. Jag kom hem i natt, eller igår kväll vid typ 12:30. Jag tänkte bara säga tack för att ni har kollat på den här videon, och hoppas att ni har tyckt varit kul att hänga med mig på en liten jobbresa i Barcelona. Glöm inte att prenumerera, jag glömmer alltid att säga det. Och gilla den här videon om ni vill att jag ska fortsätta med YouTube. Som sagt, jag testar mig lite fram nu för att se om YouTube är en kanal som passar mig. Men jag tycker det är ganska kul faktiskt, och man kommer in mer och mer i det. Så prenumerera jättegärna om ni tycker jag är härlig. Och så får ni ha världens bästa dag. Nu måste jag springa till kontoret, jag är så stressad. Puss på er!